God morgon YouTube. Alltså jag känner mig typ lite nervös. Eller så här ringrostig typ. Ni bara, på hur länge har du inte vloggat? Man bara, sen helgen. Idag är det torsdag. Men jag vet ju faktiskt varför jag känner mig lite extra nervös idag. Och det ska jag berätta väldigt väldigt snart. Först vill jag bara hälsa er varmt välkomna tillbaka ska ni vara till en helt ny video. Vi är som ni ser tillbaka på hemmaplan och det har vi varit sedan i lördags. Vi åkte igen från Fashion Week lördag tidig morgon. Och våran sista kväll i Köpenhamn, alltså ikonisk. Ikonisk på alla sätt och vis. Men varmt välkomna tillbaka i alla fall. Köpenhamn var ikonisk på alla sätt och vis. Ni ska få veta mer om det lite senare i videon. Men nu sitter jag och sminkar mig. Först och främst så ska vi fixa mina ögonbryn. För de är helt obefintliga. Jag vet inte om jag sa det till er när jag fick den här frågan som jag svarade på en Q&A. Den här Q&A. Kan även länka den i beskrivningen. Nej men när jag frågade på den, när jag hade en Q&A, när jag pratade lite om att jag tycker att det är jobbigt att få frågan typ så här: hur kan du vara så snygg? Och så sa jag ju till helt enkelt lite på ett upplysande sätt att man får inte glömma att sådana som ni följer på sociala medier och så vidare, ni får inte glömma att de oftast lägger väldigt mycket pengar på sitt utseende. Och det behöver ju inte vara, jag menar, att man gör botox eller fillers, utan det kan ju faktiskt vara en sån enkel grej som att man går och fixar sina ögonbryn en gång i månaden. Alltså jag är ju som snyggast när jag precis har fixat mina ögonbryn. Herregud, de är så snatch. Och såna saker, alltså så här får man inte glömma. Så jag ska dra och fixa mina ögonbryn nu. Jag kommer behöva dra om cirka en kvart. Så att ni förstår ju att man är lite stressad. Men det får vara. Nej men hallå, alltså jag är helt nyvaken, helt groggy, jag fattar ingenting. Varför jag är lite nervös idag är för att idag ska jag för första gången någonsin gästa någon annans podcast. Jag har ju faktiskt fått frågan några gånger förut om att gästa podcaster. Podcasten som jag ska gästa idag är Skilda Världar. Den ägs ju av inga mindre än Nicole Falciani och Anna Pankova. Men ja, jag känner mig lite nervös just för att, som sagt, de har ju bett folk ställa frågor till mig om det är någonting de undrar, om någon har någonting de undrar. Och jag vet ju by fact att det finns en hel del frågor som jag själv får varje gång som jag har Q&A som jag väljer att inte svara på. Och det gör jag ju oftast när det involverar andra personer. För att, alltså så här, tro mig, många frågor som jag får vill jag svara på för att det är så här. Jag vill visa hela jävla Sverige. Ska vi till lillebrorsa, min lille syskon. Jag bara, hej älskling, vad önskar du dig? Vad önskar ni er? Oj, bra fråga. Pengar kanske. Man bara, alltså. Shit, vilken stress. Jag visste att det skulle bli så här, eller det hade inte blivit stress om inte Vendela och jag var sen. Det var inte bara Vendela, men Vendela var mest sen. Vendela är absolut inte nöjd med brynen, i och med att vi jobbade under lite tidspress. Men det är ett par bryn i alla fall, jag hade ju inga innan kände jag, så att jag är nöjd. Så nu ska vi gå bort mot poddstudion. Jag är fett taggad, det ska bli sjukt kul, jag älskar sånt här. Alltså älskar. Jag tror verkligen, jag vill ju verkligen starta en podd och kanske är på G, tis tis. Men det här blir bra hörni, nu ska jag svepa den här. Jag känner fortfarande helt sallad huvud, jag vet inte varför. Jag tror att det är liksom hela mitt flängande och stressande hela den här sommaren. Och liksom så här rest fram och tillbaka från ställen. Haft en dag och bara hem och packa om. Det tar ett tag att komma tillbaka helt. Så börjar jag räcka här. Hallå. Alltså det här är liksom, this is new for me. Anna, det är ju inte en vanlig söndag. Nej, det är inte. Nej, det är fan men inte en vanlig söndag. Det är speciell söndag. Ja, för vi har vår första riktiga gäst. Ja, exakt. Vi räknar inte med de andra två. Nej, de gillar inte. De är liksom på låtsas. Så att, välkommen hit, Malin. Norlander! Norlander, yay! Alltså, första gästen. Det känns ju helt sjukt faktiskt, om jag ska vara ärlig. Det känns jättestort. Nej, men hörni tjej, det här var ju jättekul, var verkligen. Vi kommer skicka iväg det här till det här kommer nog. Ja, det här släpper någon 2 eller 3 veckor. Ja. Det här är en bra fråga på toaletten. Kommentera.
Vad hade du gjort om du inte hade varit rädd för det? Jag ska faktiskt dela med mig av ett litet recept till er. Som jag ska absolut inte ta credden för det här receptet. För det är nämligen Rosanna Charles som har delat det här. Och hon har gett mig receptet flera gånger. Och jag har bara känt så här: I have to try it. Och nu skrev jag till henne. För jag vet att det är hallå? Jag vet inte hur man uttalar det. Dijon senap. Och sen så gick jag in på mitt Hemköp. Och de har ju alltid massa deals. Så den här stora jävla burken med Dijon, eller hur man nu uttalar det, kostade 10 kronor tror jag var. Och det är för att den går ut på datum om 2 veckor typ. Och då var jag såhär, då köper jag givetvis den så att jag får testa det här. Jag använder tyvärr fel knäcke. Jag har ett nytt favoritknäcke. Så att jag kommer ta 2 knäckemackor. Och sen så ska vi ha Philadelphia. Jag handlade det här bara för någon dag sedan, just because I wanted to do this. Och det vi gör är att vi tar då först Philadelphiaost. Så. Nästa steg är Dijon. Man bara, var lätt att uttala. Typ sådär. Sen ska det vara basturökt skinka. Nu har jag bara en skiva, så jag kommer dela den och ta halva halva. Innan har jag haft liksom en skinka på varje. Så. Så. Ja, det här vart ju fint. Så. Tomatos. Flingsalt, havssalt. Sprinkle. Citronpeppar. Chili flakes. Tada! Alltså det här är så jävla gott. Are you ready guys? Don't lick the TV. Fick en kommentar på min Marbella-vlogg. Kan inte du sluta äta framför kameran? Man bara, vad lätt. Jag äter hela tiden. Och nej, heller då, jag är ledsen. Alltså jag uppskattar er så himla mycket. Och jag är så tacksam att ha er. Skulle det vara så att ni var 50% som liksom tyckte att det var nasty ni åt? Ja, jag vill ju inte tappa 50% av er. Men alltså, vad fan. Håll för öronen eller kolla inte just då liksom. Jag ska vara på ett event om en timme. Och det är Johanna Öholm som har eventet. Vi ska åka båt typ i skärgården. Och sen så är det en middag på Hallwylska efteråt. Vilket jag funderar på riktigt faktiskt att skita den. Jag kan berätta mer om det. Jag har ju jobbat på Hallwylska innan och de har verkligen inte behandlat mig väl nu. Eller så här, det är ganska många som vet att de inte behandlar sin personal jättebra. Så jag har ju strejkat helt och inte gått på Hallwylska på hela sommaren. Och jag ska berätta mer om det imorgon. Men nu måste jag snabba mig. Sen kör vi eventet. En lång dag alltså. Älskar events, det är inte det jag menar. Men från 15 till 00 är det här lagt. För först ska vi åka båt till typ 18.00 och sen så ska vi då till Hallwylska och käka. 1,5 timme difter emellan, jag vet inte vad vi ska göra där. Om man ska hem emellan, men vi kör. Idag ska ni få se Isa också, henne har ni ju säkert saknat. Mitt första glas jag dricker på hela sommaren om någon undrar. Det ser väldigt porrig ut här. Yes. Men gud vad fan är det? Har du bra koll på drönare? Är det någon som hör vem som sitter bredvid mig? Jag fick någon att habba ner. Har du bra koll på drönare? Kom. Den var stark faktiskt. Hur jävla var stark den var. Ja. Men gud vad jag dör! Alltså, vad är sen det här för något? Jag äter upp habanero. Ja, men det brinner ju i redan aval, alltså så. Det här är bra. Sonja har sett på lärda! Mani, vi ska ha så jävla roligt! Det ska vi. Jag och Sonja ska spela in på lärda. Det här är den största köttbiten jag har sett i hela mitt liv. Det här är mat du och dricker kaffe. Alltså det här är så norrländskt, jag dör. No, this is the new me,
alltid. Sonja har suttit och skällt ut mig för att jag smuttar på köttet om du ställer in. Alltså jag känner mig bakis. Alltså jag vet inte hur mycket jag filmade igår, men vi var ju på Hallwylska till typ klockan 10. Sen kom Victor Nylén förbi Hallwylska och sen så gick vi till Chichos där vi tog glas till och sen drog jag hem därifrån. Hörrni, vi ska öppna, jag har fått hem något paket. Happy Vagina by Elixir Parma. Okej, okay. Vagina edition. Är det här något tillskott? Happy Vagina stödjer vaginal hälsa för pH-balans, slemhinnorna i underlivet och hälsosamma urinvägar. Ni fänger med idag också, som sagt det blir lugnt nu på dagen, sen så blir middag på Kalle P ikväll. Imorgon spelar vi in söndagsångest med Sonja, sen så ska jag äta middag eller i alla fall träffa Nicole. Det var ju länge sedan ni såg henne också. Så att det blir en mysig helg bara, ingen festlig, ingen festfest. För att på söndag som sagt så ska vi vara fit for fight för fotboll. Och jag ska visa er, jag köpte lite spontanköp. Alltså förlåt, men I am so happy. Alltså jag tyckte verkligen att det var vibe sen i skolan. Nu så att du vet, jag är på väg, en minut. Yeah. Okej, okay, tack, hejdå. Alltså content för allt hörni, content för allt. Förlåt, tack så chaffis. Det blev den här outfiten. Och jag tog de röda skorna. Jag känner mig supersöt. Alltså jag ville vara lite såhär girl next door. Och jag känner mig som girl next door. Men nu måste vi gå. Hej. Nu är jag hemma i säkert förvar. Jag kan säga så här att jag ville verkligen aldrig gå hem idag. Alltså jag hade så kul. Men jag hamnade, nu vet jag tyvärr inte namnet på den här chauffören, men jag hamnade med en taxichaufför som är det coolaste jag träffat. Är det coolaste jag träffat någonsin? Jag bokar en bil och jag bokar den när jag står utanför 7-Eleven och jag gör det taktiskt liksom för att jag ska kunna köpa en korv. Kommer in, de har inget pålägg. Jag hoppar in i taxin och jag bara så här, jag bara, jag vill verkligen ha en korv med räksallad och allt pålägg. Han bara, jag tar dig dit. Så jag bara, men det får inte vara en omväg. Jag vill inte betala extra. Han bara, jag löser. Det är så mycket kö när vi kommer fram. Och jag säger till honom, jag bara, nej jag står inte i den här kön. Kör bara, han bara, jag löser. Han kliver ut och han säger någonting på hans turkiska typ. Jag får gå före hela kön. Jag har aldrig skämt så mycket hela mitt liv. Alltså jag är ju den som skäms när jag går före kön. Jag är ju inte den som bara, look at me. Nej alltså jag skäms ju. Så nu är klockan 2:30. Jag kommer äta den här korgen, tvätta av mitt smink. Och så ska vi spela en söndagssång i morgon. Jag sitter och sminkar mig. Klockan är 11:50. Så jag ska hämta upp Sonja om en timme. Herregud alltså, jag har letat som en fucking dåre efter den här bilen. Jag hittade den inte och den visade fel på kartan liksom. Men som tur är så skrev Sonja till mig och var panikslagen. Hon bara, jag är inte klar. Hon är så bakis. Vamos, nu kör vi. Nu åker vi hämta upp Sonja hörni. Du trycker in. Get in the car you motherfucker. Men den som lyssnar på mig nu. Ja, jag lyssnar på. Så. Hör av dig. Nu är jag klar med inspelning med Sonja. Det gick jättebra. Fast också inte bra. För vi är två stycken ADHD-personer som bara sitter och kacklar i mun. Så jag vet inte ens vad vi har gått igenom för någonting. Men det här kommer bli jättebra. Nu ska jag tillbaka. Jag ska lämna tillbaka den här bilen. Och sen ska jag bara hem och fixa mig. Så ska jag äta middag med Nicole. Ni får följa med på det. Vi ska käka på ett ställe som heter Grus. Som jag har velat ätit på väldigt länge. 19 minuter. Jag har bestämt mig för att jag ska börja med en sak varje månad och det är att tipsa om typ några produkter. Antingen om jag har hört typ så här
Ja, den här har gått viralt på TikTok. Jag gick in på Sephora och köpte två produkter. För övrigt, så när jag var inne på Sephora så träffade jag tre jättesöta följare. Som ni ser här, ni var så cute. Så här är mitt första tips. Det här setting powderet som är från Huda Beauty. Det är i färgen Banana Bread. Sen så köpte jag den här. Jag har ju redan den här, jag har en gula. Men den här har jag sett överallt på TikTok. Och det är ju från Sol de Janeiro. Sällan jag inte kan uttala saker. Det är den här. Det är liksom en mista. Och den ska tydligen vara så god. Och den här ska man blanda då med sin parfym. Oh yes. Mm. Så det var mina tips för idag. Ska vi testa något orange vin? I like it. I like it. Yeah. Like that one? Yeah. All right. So yes. This is classified as natural wine. Yay, okay, so now we're drinking natural wine. Men blir man fråga om det blir mindre bakåt än naturvin? Finns det uppfattning att naturvin kan leda till mildare baksmäver jämfört med konventionella och konventionella viner? Så gillar vi. Wow.